Komatsu Forest är här för att vi har bedömt att Skogsnola är en av de viktiga mässorna på svenska marknaden. Mässan är väldigt viktig för oss när det gäller att visa nya produkter, visa nya tjänster, visa oss som företag. Speciellt för den svenska marknaden. Det här är en stor satsning. Det är den absolut största satsningen som vi gör under 2015. Skogsnola är en bra mässa, för den är lagom stor, kan jag väl säga. Och sen vi upplever att det är bra folk som kommer, alltså det är branschfolk, kunder och branschfolk som är kunniga och som är intresserade av skog. De senaste åren så är vi en av de större utställarna, eller det är ju SMF Skogsentreprenörerna som är branschorganisationen som är här då och håller i tävlingarna. Och det är jätteviktigt för oss, och vi har ett bra samarbete med Nolia. Några skogsägarna, vi är här för att visa upp oss. Vi är här för att träffa våra medlemmar och låta medlemmar träffa varandra och prata om skog och de möjligheter som finns med privat skogsägande, helt enkelt. Ja, men det är ju alltså årets viktigaste händelse. Liksom och i och med att vi beräknat utav våra 16 000 medlemmar så kommer ungefär 4 000 av dem att vara inne på mässområdet. Här är jätteviktigt för att här träffar vi kvinnliga skogsägare. Ofta kvinnliga skogsägare som inte vet att de är skogsägare. Att vara här, det ger oss ju en möjlighet att knyta kontakter naturligtvis. Men även att lyssna in. Vad är det som skogsägarna tycker är viktigt just nu? Att knyta kontakter med studenter, med andra företag och olika typer av tillverkare. Mitt allmänna intryck av Nolia är att det är en bra organiserad mässa och att mässområdet är kompakt. Det gör att folk hinner besöka montrarna. SLU är med på den här typen av mässor för att det handlar om att visa upp sig och tala om att man finns. Det räcker inte att man är störst och har mest omfattande verksamhet. Nordea är här på Skogsnolia för att träffa sina befintliga kunder och eventuellt skaffa nya kunder. Till Skogsnolia väljer alla, och vi tar maskinleverantören till exempel, alla är här. Det är inte så att det rycks och slits, utan alla kommer hit och då blir det en bra mässa med jättemånga besökare.